Regeringen väntas imorgon meddela att en ny typ av pansarfordon omgående ska skickas till Ukraina, enligt uppgifter till Aftonbladet. Statsminister Ulf Kristersson, M, och försvarsminister Pål Jonsson, M, har kallat till pressträff om ökat stöd till Ukraina 10:15 på torsdagen. Expressen rapporterade tidigare under kvällen, med hänvisning till handlingar på regeringens hemsida, att regeringen väntades fatta beslut om att även sända artillerisystemet Archer. Enligt Aftonbladets uppgifter kommer ett beslut om att förbereda en sådan leverans att fattas. Leveransen som sådan uppges dock ligga en bit fram i tiden. Ukraina har tidigare bett Sverige specifikt om Archer. Inför valet riktade Ulf Kristersson hård kritik mot dåvarande regeringen för att systemet inte skickades. Han har därefter själv fått kritik för att beslutet dröjt även sedan den nya regeringen tillträtt.